Där, då ska jag gå igenom min klädsel jag har när jag skidar. Jag kan börja med handskarna då. Det är militärens. Jag har köpt från militärens överskott. Jag klarar att slå upp tältet med dem. Alltså det är bökigt, det kräver ju, man får ju träna lite. Men det går, jag klarar att spänna linor och allting med handskarna på. Och det är ju väldigt viktigt. Om det stormar på som bara den och är kallt så då är det viktigt. Och så är de lätta att lossa på sen också. Jag tror det är getskinn eller något här. Kan man ju smörja in. Och så är det tätvävd bomull. Blir i princip aldrig blött här. Det som är blött i getskinnet då. Det är ju när jag gräver, när jag bygger snömur och... Alltså speciellt som nu när det har varit 1+, 2+ kanske. Är det riktigt kallt så blir det inte blött här heller. Så de är jag väldigt nöjda med. Jag hade faktiskt ett par typ för 2000 eller något. Outdoor Research, Extreme, bla bla bla. Och jag föredrar de här. Jag tycker de här var mycket bättre. För de här hade jag flera år innan då. Men jag ville bara testa liksom. Men de här är så lätta att torka. I med vattenflaskor bara. Och de där dyra, det var ju Gore-Tex och så var de lättfodrade. Och tog en evighet att torka. Och så i det här också militärens. De här hör ju till de där då. Tunna i ull. Merinoull vet jag inte, det är ingen aning om. Men ull är det i alla fall. Är det kallt när jag skidar, då har jag dem och de här 3-fingervantarna. De är också militärens överskott då. Så mina vantar kostar väldigt lite. Alltså det är prat om, nu är det ju väldigt länge sedan jag köpte dem då. Då var det ju 100 eller 150 för hela den här uppsättningen då. Och jag klarar mig med det här i allt. Sen har jag ett par varmvantar också, riktigt tjocka, dunfyllda. För riktiga cozy, när man ska mysa och smälta snö eller om man håller på att förfrysa fingrarna. För det kan ju gå ruggigt fort. De här inte räcker till. Då kan jag dra på dem. Och vantarna har jag i det här snörsystemet. Det här jag visar förr, men det är knutet en fyrkant. Och så går det ner till vantarna. Fördelen blir då att när jag inte använder dem så slår jag en knut på ryggen. Så sitter de där. Jag kan hålla på och fixa och göra om jag vill göra något utan vantarna. Och sen är det bara att knyta upp dem igen. Så jag snurrar alltid åt samma håll. Så sitter de som berget. Och så vet jag alltid hur jag får upp dem också. Och i mitten på den har jag en kompass. Det är från Decathlon. Väldigt billig men funkar väldigt bra. Så det är de vantarna jag skidar i. Och så klädseln jag skidar i är klättermusen. Så jackan då är klättermusen Brede 2.0. Och byxorna, de heter klättermusen Freke 2.0. Men det här är riktigt expeditionsställ och jag är ju svinnöjd med det. Jag har provat många olika men nej, väldigt bra. De här är lätta att dra åt, armmuddarna. Så lossar man med den där då. Så det här är jättelätt att göra med handskar på. Supersmidigt. Och så lossar bara. Och så har jag 2 fickor här. Och så 2 till här då. Ingen innerficka har jag. Så är det karborre, dragkedja. Så det skyddar ju mot vinddrag. Den här som ligger över dragkedjan. Det bästa med den här jackan, eller ett av det bästa, det är att det är bra ventilation. Jag kan dra upp här och så är det som ett nät här. Så kan jag dra upp ända upp hit. Det är ju väldigt bra när man skidar. Den enormt mycket ventilation ger det. Blir man varm så kan jag göra så. Nästa steg det är att ta av jackan då. Öppna här kan jag ju också göra det. Och de går ju att öppna både om man vill ha öppet här eller där. Eller det går ju att justera. Vindstruten är det bästa med den här jackan. Absolut bästa. För drar jag åt så här och det är motvind. Den här är ju väldigt stabil. Så funkar det här fantastiskt. Det är ju många som klär in hela ansiktet i tyger och så. Men jag har aldrig gillat det. För det byggs ju på is och snö och grejer. Jag tycker det är obehagligt. Alltså det kyler ju ner. Så om jag skidar i riktig storm. Den här luvan, den sitter ihop. Det är The Vold Expedition Hoodie heter övertröjan. Merinoull, tjock merinoull. Och luvan sitter fast i tröjan. Och så har jag även en buff.
Så värsta vädret. Då drar jag upp öppen så. På med skidglasögonen. Över med luvan. Upp med dragkedjan. Och så skidar jag mot vinden då. Kommer stormen här. Då blir det ju som en luftbubbla här. Jag blir inte kall om ansiktet. Jag behöver inte ha tyg över hela. Jag vill ha munnen och näsa fri. För där kommer det ju fukt hela tiden. Nej, så det första jag kollar efter på en skaljacka och det viktigaste för vinterfjället, det är vindsluten. Och det här är faktiskt den bästa jag har provat. Så det var bara bra att säga om den här jackan. Förutom den. En kompass, det är ju rena Buttricks-grejen. Alltså, den funkar inte alls. Men fräkebrallorna då, klättermusen. Det är förstärkningar på knäna. Och det är förstärkningar här i baken. Och så är det här nere är det väldigt lätt att dra åt runt pjäxan då. Och så kan man även haka i här. Och det är bra. Det som är mindre bra är att det följer med metallbyglar. Det är mindre bra ska jag inte säga, men de här är med. Och de är till för att sätta under fötterna. Och så hakar man i byxan här. Det är så att byxorna inte ska kunna åka upp oavsett. Men det är en jobbig grej att ha med sig och hålla reda på hela tiden. Jag har använt dem en gång och jag tror inte jag behövde använda dem då heller. För drar man åt där nere bara så håller sig byxorna nere. Och det är rymliga benfickor. Och så är det innefickor. Det är jättebra, här är det varmt. Här kan mobilen, elektronik. Och det håller så varmt. Nödsändaren har jag alltid snöre runt halsen. Där inne. Och den sänder igenom. För den är ju spesad till minus 20 tror jag. Och det är minus 30 och då mår det ju mycket bättre här då. Förlänger ju batteritiden. Och ska jag kolla på den har jag tagit till snöre så jag kan hålla på och fippla här, skriva meddelande eller vad jag nu vill göra. Så den hänger alltid runt halsen när jag skidar. Jag har den aldrig i pulkan eller något. Det skulle ju kunna hända något att pulkan åker ner i en ravin, då är jag med nödsändaren. Så jag vill ha den nära kroppen. Och så mer om byxorna. Ska jag stanna och kissa så är det superlätt. Dragkedjan är här nere med flärpa bara, så det är bara tjoff och så är det bara kissa. Och det som är bland det jobbigaste på fjällen som gör livet mycket enklare med de här byxorna. Det är om man ska göra tvåan då. Då har man här, dragkedja här. Och så här. För det kan ju hända att man måste göra det i 20 sekundmeter. Men det är ju inte roligt. Vill gärna inte ta sig byxorna då eller? Det vill man ju slippa. Men de här viker man ner så där bara. Det kan man sitta och sjunga en sång. Får det bra. Nej men det är faktiskt fantastiskt. Jag skulle inte klara mig utan det. När man väl har vant sig. Och det är rejäla grejer här. Det är rejäla dragkedjor. Och så är det också korvborre då. Och så här kan jag också dra jag med klättermusens kläder också att de är väldigt lätt ventilerade. Här kan jag dra upp dragkedjan. Det går ju inte att skida så där med byxan. Då har man en hake här nere bara som man klickar i. Så får jag en otrolig ventilation. Jag kan även göra samma här uppe. Jag har knappar där. Och så har jag motsvarande där. Vilket betyder att jag kan dra ner så där. Knäppa de här knapparna. Så kan jag få ventilation lite vad jag vill. Jag kan ju skida omkring så här. Alltså är det sol och varmt och då kan jag börja göra så här innan jag tar med byxorna helt så. Så enorma ventilationsmöjligheter. Och när det blåser som värst, när jag skidar mot eller med vinden eller har den i sidan, så känner jag mig som att
jag sitter i en tanker eller något. Jag känner mig riktigt skyddad. Verkligen, verkligen. Ja, det känns bombproof allting liksom. Oerhört säkert känns det. Och så nackdelar en till. Byxor och jacka blir blöta hyfsat lätt när det är plusgrader då. Minusgrader funkar det, då blir de ju inte blöta förstås. Men det händer ju ofta att det blir plus i fjällen och slaskigt, då blir de här blöta. Och fördelen är att de torkar snabbt. Sitter jag och håller jag på att arbeta skidor, alltså det kan ånga om dem. De andas jättebra gör de. Så jag trivs jättebra. Härliga att bygga bivaki, härliga att skida i värsta oväder med. Och så är det bra, det är ju andas bra och det är rejäla grejer. Alla dragkedjor är jätterejäla. Här är extra lås för fickan. Ja, helt onödigt tycker jag. Använder dem aldrig någonsin. Det räcker ju att göra sådär bara. Och det är ju inte in snö genom dragkedjor. Och så är det bra förstärkningar. Tål ju verkligen att sittas på knä. Och vad har vi med då? Vi går vidare. Längre in då. Man ändå står här. Kylan. Nej, det är inte så kallt idag. Så där kan man öppna också. Här också låsning för kardborrebanden. Ytterligare en låsning. Använder aldrig någonsin. För de här sitter. Har jag klämt upp dem så sitter de. Det är hängslen. Vilket är skönt. De hänger alltid uppe. Och så under har jag då den här DeVold. Merino-ull, Expedition Hoodie. Duvan sitter ju fast i tröjan. Och det är första året jag kör med den. Jag hade lillebror till den här innan. Det var utan huva då. Och då hade jag en balaclava. Tycker det är jätteskönt att slippa balaclava. Nu sitter huvan alltid där och blir det för varmt nu så gör jag så bara. Förut så fick jag dra ner den över halsen. Och den här, den är från Decathlon då. Merino. Det är bra som extra skydd tycker jag. Skydda halsen och så. Också DeVold. Merino Expedition. Och också extra varma ju. Väldigt skönt. Och så boxershorts, DeVold. Också merino-ull med extra skydd just här. Det är ju för att inte förfrysa sådär. Det har jag ju påbörjat till en gång. Märkte det när jag stannade och kissade och det bara... Ja, det gjorde jätteont. Fick jag ta den här. Stoppa in i boxershortsen och skida vidare. Öka takten lite och få upp värmen i kroppen. Så vart det bra sen. Så sen dess kör jag med extra förstärkta där då. Med rejäla kardborreband och allting. Allting är lätt justerat. Och i pjäxorna så har jag börjat djupt ner här i lagerna. Jag har ju en socka då i ull. Och sen har jag plastpåse. Och så innanför plastpåsen merino-ullstrumpa. Strumporna jag kör med innerst, de är från XXL. De här billiga och jag är nöjda med dem. Jag provar lite olika men faller tillbaks på dem där. Det är lagom tjocklek på dem. Jag provade på mycket tynnare en gång och då fick jag skavsår. Av någon anledning då. Nej, sån här jackan är uppbyggd. Det är det här nätet som håller upp jackan. Om man öppnar ventilation totalt då. Och det är ju enorma ventilationsmöjligheter. Så kan du också välja att bara ventilera här uppe under armhålan. Eller bara här nere, eller båda delarna. Och här också. Så jackan kan åka isär helt. Eller så knäpper man där. Så det är väldigt mycket möjligheter. Grejerna blir blöta. Det är plusgrader. Torkar lätt. Och
det är som att sitta i en stridsvagn och skida i de här. Här byxorna och jackan. Klätt med som skalkläder. När jag la mig igår var det lite blött. Inte mycket, men det var ändå blött och fuktigt. Och det är ju bara läge här, slängt på mina väskor här. Försökt lagt det luftigt då, men hur som helst, helt torrt är det nu. Så de torkar mig väldigt fort. Skidglasögonen brukar jag oftast ha innanför huvan, för att huvan ska, annars kläms ju huvan in så här. Och det här rekommenderar jag verkligen. En del sätter de här ju. Det är ju speciellt när du stannar och kissar, då hänger ju vanten här. Kan du råka kissa i handsken? Inte roligt. Nej, jag tycker det här smidigt, lätt att göra sig av med handskarna om man inte vill ha dem. Det är samma när jag skidar, om jag blir alldeles för varm om händerna, då kan jag ju bara hänga dem här på ryggen. Jag kan ju lägga korv eller godis i dem till och med.